God morgon! Det är inte ens morgon för klockan är 1:15. Och jag vloggar faktiskt idag, men jag ska påbörja ett projekt här nu i min hall. Alltså jag vet inte riktigt om det går att göra så mycket av den här hallen egentligen. Men vi provar. Vi ska se hur mycket vi klarar av att fixa. Så ni ska få vara med. Ni ska få vara med när jag gör dem här. Här är då hallen innan. Så såg den ut. Och det jag har gjort det är att jag har köpt en ny spegel, jag har köpt lite krokar, jag har köpt blommor, bla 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 bla. Det kommer nog bli skitbra hoppas jag. Jag har en liten tanke hur jag vill att det ska vara. Men vi får se. Så det jag ska börja med nu då är att tömma hela hallen. Så jag tar bort allt. Så det jag kommer ju liksom inte kunna gå upp med alla grejer utan jag alltid får stå på toaletten. Innan vi kör igång så vill jag att ni trycker tummen upp på den här videon. Och glöm inte att prenumerera. Gå gärna in och tryck prenumerera så att ni får upp alla notiser när det kommer upp en ny video. För att nu jävlar kör vi igång. Så mycket grejer som... Jag har ingen plats för det liksom. Träningsväskan, det var länge som man använde. Jag kommer knappt ihåg hur den ser ut. Så, nu är det inte så lätt för er att se här i och för sig. Men här hade jag då alla hockeygrejer och skit. Eller hockey heter det inte. Bandy heter det ju. Ja, nu fattar jag med. På den här väggen. Så jag skulle verkligen behöva måla den här väggen. Och spackla den. Ja, jag ska gå hem till en skruvdragare så jag får ner alla grejer som hänger över. Men alltså på riktigt. Den här väggen kommer ju se för jävlig ut. Hur fan har jag fått fast den här? Den måste vara jävligt stark den tiden. Nu ska jag ringa till min hyresvärd och fråga honom ifall vi har sån färg. Lämna ett meddelande. Jävla mycket hål i väggen. Alltså det är så fula väggar här nu. Så jag vet inte hur jag ska kunna dölja det här. Alltså jag har ingen motivation till det här. Jag har ingen motivation till någonting. Jag har fått fixa med sladdarna här. För den förlängningssladden, alltså jag har bara ett uttag och det är det. Så jag har fått liksom lägga den i denna lådan. Här, den här sladden går till lampan som går upp i trappan. Grejen är att jag behöver ju liksom sätta fast de här i väggen. Och sätter jag fast dem i väggen nu så kommer jag inte kunna ta bort mattan. Och jag kommer inte kunna ta bort sladdarna. Det får vara så. Alltså jag måste ju ha ett kontaktuttag och jag hatar sladdar. De ska inte synas helst. Så det jag har kvar att göra nu det är att typ dekorera. Så nu kommer det roliga i alla fall. Och så sätta fast de här då. Jag har spacklat lite i hålen så det ser lite bättre ut. Och det får vara så. Jag har liksom ingen målarfärg så får vi se om min hyresvärd hör av sig och säger att de har färg. Och då får jag måla på det efteråt så jag vill ta bort allt eller något. Just det, det var ju den här jag köpte på Ikea. Så jag hoppas den här duger, blir bra. Så den är tanken att den ska vara här. För något. Men vad det plingar. 1177. Yay! Jag har fått min medicin. Seriöst, jag gick in på vårdguiden, alltså 1177 för att kolla vad det var jag, ifall jag hade fått mina mediciner. Så har jag inte ens fått det. Det enda som stod var liksom att du har fått ett meddelande på vårdguiden 1177. Så gick in och kollade så stod det. Vi har skickat ditt meddelande vidare till din läkare. Så jag har inte fått min medicin. Så jag ropade hej i onödan. Ja, jag ska i alla fall sätta upp den här spegeln här nu. Känner inte att jag är på hugget. Vem är det här? Vad hemskt vad det plingar i där. Jag är i alla fall omtyckt. Det var ju bra då. Aj. Men... Inga sån här dumheter nu.
det är rakt då. Ha! Det är till och med rakt! Jag har satt fast dessa nu, så nu sitter de. Lite skevt, men skitsamma. Nu ska vi faktiskt göra det roligaste av allt. Och det är att plocka fram det jag har köpt. Jag har även en plan till att jag ska sätta upp den här igen. Men att jag ska göra den svart, tänker jag. Så jag tänker att den ska sitta här igen fast den ska vara svart. För då kan gästerna hänga sina jackor där. Och så kan vi andra som bor här då ha våra jackor bakom dörren. Jag måste köpa sprayfärg, så jag funderar på om jag ska kunna göra det sen. Vi får se. Jag köpte den här svarta hyllan som jag tänkte jag ska sätta ovanför här någonstans. Det är en lampa. Så här ser den ut. Hoppas det blir bra ljus bara. Alltså gud, det här kommer nog bli jättefint, tror jag. Och sedan köpte jag ett fruktstativ, tänkte jag säga. Jag menar en grönsaks... Men vad heter det? Blom... Ja, skitsamma. En sån här. Så. En blomma. Och sen köpte jag även 2 stycken krokar då. Så vi ser om vi kan sätta upp den här hyllan också. Och vad vi ska ha den här vet jag inte riktigt. Jag var uppe i... på balkongen och så hittade jag den här korgen. Den är ju inte svart, den är ju grå. Men jag tänker att man kanske kan ha vantar och mössor och sånt här i. Så ja! Vad har vi min kusin då? Tja tja tja! Alltså, jag säger tja, ni har ingen koll på vad, det är, vad jag gör eller vad det är för dag. Det är i alla fall några dagar senare efter min hallfixadag. Och idag mår jag bättre, jag har fått min medicin. Vilket känns helt underbart. Jag vill inte helst äta medicin överhuvudtaget. Men jag mår så mycket bättre utav den. Det märker jag ju speciellt nu när jag har varit utan den i 3 dagar. Nu kan vi fortsätta fokusera, det är min fokus, min hjärna, vilket är sjukt skönt. Men som ni såg så hade jag den här uppe på väggen bredvid dörren. Så jag ska spraya den, men det var en dag nu som var jättebra, jättefint väder och jättesoligt och så. Men då gjorde jag massa andra grejer och idag är det kallt, nu är det mörkt dessutom för klockan är snart 7:27. Så jag ska spraya den här inne och jag vet att man inte borde göra det och att det är dumt och hit och dit. Men jag ska i alla fall fixa så att jag kan spraya den inne. För att jag tänker inte gå ut. Det är för kallt och jag har varit ute hela dagen redan. Och... Så jag ska bara städa undan från min middag som jag har käkat. Och sen så ska jag spraya den. Sen har jag köpt sprayfärg. Den här köpte jag på Citygross specialen. Kostar typ 50 spänn. Så jag vet inte om den funkar. Jag tog svart halvblank. Jag behöver seriöst hjälp med att avsluta mina projekt. Alltid påbörjar jag någonting för att aldrig slutföra. Eller jo, jag slutför det förr eller senare, men det tar sin tid. Alltså jag är inne på en ny dag idag. Ni ser en annan outfit, en annan Nadja tänkte jag säga. Jag har sprayat klart den här. Alltså jag har säkert missat någonstans. Skitsamma. Så nu tänker jag att jag ska gå och sätta upp den här på väggen. Och sen så ska ni få se resultatet. Knappt syns, för den här dörren brukar ofta stå öppen. Och sedan har jag även satt upp krokar här då, bakom, på trappan. Och sen tänker jag att här får gästerna hänga sina jackor. Jag gillar att hallen inte är full med grejer, jag tycker det är skönt. Jättestor skillnad. Det här känns jätteskönt. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att trycka tummen upp och prenumerera gärna, för jag ser att det är många som kollar men som inte prenumererar. Det hade uppskattats jättemycket. Så ses vi snart igen. Puss och kram. Ciao ciao.